Hej och välkomna till dagens video här på RMG. I den här videon kommer jag och Jonas lira lite ARA med några av mina följare. Vill du också ha chansen att vara med och spela? Följ mig på Twitch, det finns en länk i beskrivningen. Nu drar vi igång. Kom in! Oh jävlar! Fast vi är inte samma dag. Nej, men ska det inte vara så då? Ja, vi kör. Vi får bli ovänner den här matchen. Jonas streamsniper och counterpicka. Ja, jag håller på att spela sniper. Ja, fan alltså. Ja, så typiskt Jonas. Nu, jag vet inte ens vad det är för sorts balance i det här laget. Ja, Valle kommer ju också, han kör Lee Sin. Är det Valle? Kör han Lee Sin? Valle är med mig ju fan. Hallå. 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 Tjena mannen. God dag, eller god kväll. God kväll, god kväll. Är du inte åker pulka? Oh, det är Nalle. Nej. Ja, var det Jonas som hookade mig? Va, nej Jonas dödade mig! Fuck alltså, nej! Jag har jobbat gänget, jag missade han med hooken men vi tog han. Det var shit, det viktigaste. Jag var så förvånad att vara Jonas, jag bara stannade upp liksom. Ja men nice, har ni vunnit eller? Ja, nej Jonas, Jonas efter mig alltså. Jag såg att Jonas efter Nalle. Fan den där talgen är mycket bättre än mig alltså. Ja lol, klienten har fan buggat mig hela dagen typ. Jag dödade Jonas, yes jag fick han! Ja jävligt. Nu är färdigt. Nej! Yes. Nej jag fick mig, jag fick en dodge! Jag fick en dodge! Det var huxen helt vilda. Hjälp! Nej, nej! Han flashade på mig alltså. Åh shit, det var det bästa som kunde hända tror jag. När Jonas drar fram rostiga kroken alltså, då är det fan illa. Ja, men nu spelar jag seriöst här. Nu när vi... När du fått Nalle. Exakt. Chill eller? Ajajaj. Nej han är ute efter mig, han är ute rostiga kroken. Jag ser den rostiga kroken här inne alltså. Tack alltså. Jonas rost. Ja, var tog den vägen nu då? Den bara glider rakt in i myntinkastet och så dras man tillbaks. Var är Nalle, var är ni? Nu kommer rostkroken här. Ostkroken. Ja. Den kommer när man minst anar det, det är det som är... Ja precis, han håller på den. Man kan aldrig känna sig säker. Ja, en. Nej, han har greppat oss. Ja. Fullt grepp. Aj, alltså, han greppat tag alltså. Oj, jag är slowad. Ja, vi vänder här. Vi måste level 6. Vi måste level 6 bara. Vi måste bara tajma ut de här rostkrokarna. Nej, det är minions! Fläck. Ja, jag visste att Nalle kommer där. Nej! Hade jag fått in den där rostiga kroken, då hade det varit ännu bättre alltså. Nej, det är tryckt Val. Stämning här! Ajajaj. Aj. Ja, jag fick inte göra något skit alltså. Ja, vi tar tornet, nej. Oh, jag ska säcka mig! Jag ska säcka mig! Lever. Jag ska säcka mig! Jag är helt vild. Ifno King är... Nej, va? Nej. Borde vara executed fan. Oh, krok. Nej, krokryer. Ska det inte? Oj. Nej. Det gick vilt. Här kommer han, krokkungen. Åh, här flög han. Shit, vad han flög. Den här Karl är vild alltså, va? Ja, jävlar. Han lever. Nej. My god alltså. Han gjorde ju grejer. Ja, hårda plays från det röda laget. Det är en krok där, så han skakar på kroken. Jag vill ha Uno. King vill jag ha. Uno King. Uno. Tack. Oh, jävlar vad lång kroken är alltså. Ja, det är en bar stretcher. Vad tog jag Karl i hans väg? Karl är B. Det är bakom er. Jaha, jävligt. Insekt på trash. Nej, insekt. Nej! Nej! Då har vi Flay. Flayman. Nej. Oh! Måste skydda våra brorsor här. Hela Karl är vild alltså. The boy who lived. Oh, the boy who lived. Oj! Oj, oj! Långa skott. Vänta, vem har vi i busken här då? Kolla nu när Uno King kommer ut här. Nej. Det är ingen Uno King där. Ja, men jag hade hoppats på att Uno King var där.
Där gjorde du nog Kingo. Nej, jag har ingen damage. Jag måste, ja det är bra att jag dör. Jag måste köpa saker. Oj. Fan, belvete tanke alltså. Jag har ingen mana. Nej, kroken har mig. Fast det är bra. Jag dras bara närmare. Det är bra. Men det här är ju bra, Johan. Ja, det är tom. Ska jag inte köra på det? Och det låter som att ulta när du lägger den där. Ja, det låter väldigt läskigt faktiskt. Oh. Nej, ja men det är bra, det är bra. Nej, det är bra. Nej, ge mig mer. Ja, det är två. Två mot en nu. Ja, jag har ingen damage fan, det är skittanke. Mm, jag bygger ju mest. Alltså support items. Ska jag ha den här? Oop! Aj! Ej, jag har varit fångad i luften. Kommer gubbar, kommer gubbar! Oh, vilka jävla... Jag bara står och suger ut luften ur folk alltså. Ja, du suger ju grejerna ur dem alltså. Känns som att King gömmer sig alltså. Nej, vänta, streamsniper. John, det var John för att streamsniper mig här. Nej, jag håller inte på att streamsniper. Ja, det är bra. Det känns lite oärligt, men däremot så kan jag inte se dig kartan. Där har vi någon. Nej. Två. Nej. Kanske var lite tidigt, alltså utan grabbarna. Men jag har det här tror jag faktiskt. Ja då. Spring nalle. Snyggt. Fan, jävla belvett alltså. Ja, nu är det Akali här dock som är ett jävla problem faktiskt. Nej! Det var nära att du fick nalle. Nej, visste du det? Nej. Jag såg ju dig där på skottet. Nej, han vill leva. Harry Potter. Han är stark vår. Oh. Ajajajajaj. Ja, där är smalle i buskagen. Mm. Alltså buskagekort. Du ser Jinx som håller på. Ja, där kommer han, ja. Jag visste det. Man kan känna på sig när han är på väg. Vad är så nära nalle för allt skit? Åh, jag dodgar. Jag ville. Nej, vad? Ja, jag fick killen också, vad sjukt. Det var din lilla curse som hade mig. Men det ser bra ut för oss faktiskt. Ja. Ja, det ser ut att vända på steken här. Mm. Jag har fått Akali, grabbar. Det är... Där skon klämmer mycket, tycker jag. Oj, ja, de har ju torn där nu. Nej, det är svåra bud i Mellerud där. Alltså. Ja, det är hårt budet. Ja. Vi kan faktiskt vända lite faktiskt. Efter den här playen. Nej, där står den. Jag har den, grabbar. Det är bara så jag. Strykt. Ja, det är värt det. Ja. Jag kallar ju bara support där gamet. Jag gör ingen damage. Jag fattar inte varför jag inte gör någon damage. Inte jag heller. Jag flyger runt och försöker döda, men det går inte. Ja, i och för sig. Jag har ju mina... Oj, oj, oj. Nej, typ odödlig alltså. Ja. Men det är, ja just det, jag har ju massa armor för den där grejen. Det är faktiskt chill. Akta nu här, grabbar. Jag tror att vi har en buskille där, ja. Ja, det... Ja, man kanske är vackert.
Det är ju vackert. Du, jag bara kommer ut och bara REEEEEE! Det är ju sådär det är att köra fiddel. Man lägger typ 8 ultis som inte går igenom. Ja, det är bara man sätter en på den tionde, då vinner man game. Så är det verkligen. Man kan känna på sig när den är på väg. Alltså ja, när det är lite för tyst. Ja, det är lite för tyst, ja. Då kommer den. Okej. Okay. Här då, vad har vi för alternativ? Ja, vi är ju fan på din långt, men det brukar gå dåligt när man har kommit så här långt alltså. Nej, ja, det här men det har så mycket resets. Helvete alltså. Med minions waven här. Oh, här har vi någon som kommer ha det svårt. Han har ett flash. Oj. Nej. Nice. Åh, kom igen boys, nu kommer kingen här. Åh, shit. The kickstorm. Ja. Ja, vi har ju... Jag vet inte, det känns som en unbalanced team compare alltså. Ja, det är fiddle diff alltså. Ja, det är nog det alltså. Jag är inte ända nu, grabbar. Nej. Det är dåliga manners. Vi kör ju minst en fight till. Ja. Ja, så är det. Men det måste ni låta oss säkra. Ja. Upp. Spring nu. Jag har sålt smöret, grabbar. Nej, jag tror du skulle flyga där alltså. Kings? Nej, det är klart. Hur kunde vi missa Uno King alltså? Nej, vart är Uno King igen? Ja, det är helt vild. Fast det räcker det? Nej, det räckte inte. Alltså, jag har ingen follow-up damage alls alltså. Ja, jag var djupt nere i smeten. Ja, just det. Jag har den här. Ja. Jag är odödlig numera. Moder Camille. Ja, det är fan tufft, det är ju tufft alltså. Det är bara true damage alltså. Nej, det är buss. Buss, nej. Oj. Oj. Belvett är inne och snurrar. Ja, det är lugnt. Ja, vi fick kingen i alla fall. Ja, jag vet inte, det känns som att vi springs över som smör. Ja, det är Uno Kingen som han har vänt på steken alltså. Ja, det är fan Uno Kingen, så jag skulle vilja... Ja, det ska ha Uno Kingen på ditt lag, Jonas. Ja, okej, okay, vi kör den som vinner mellan Camille och Trash vinner matchen. Alla, det är publiken måste titta, alla måste sluta slåss. Ja, vi måste bara bli av med de här minionsarna först. Ja. Det är Camille mot Jonas här. Ja, vi ska köra. Vänta, jag måste få vila upp här. Ja. Det är fullt. Men det är, ja. Nu laddar vi upp då, okej. Räknar du ner? Vänta, och du har en... Vänta, jag måste komma hit. Och du, när som helst i matchen kan du kalla in Uno King, för du är en tar ut rush. Jag har Uno King support. Ja, du är Uno King. Det är din ult är att jag kommer in. Ja, precis. Min ult. Ja. Men du måste ha mindre än 50% HP för att använda mig. Jag måste ha det, okej. Okay. Ja, men det är fair game. Okay, hur... Nej, vänta, jag kan inte skada någonting med Camille när jag tänker efter. Nej, det är inte så. Men jag kan in dig för bara aesthetics liksom, alltså det är för show. Ja, det är för show. Nej, okay, vad gör han? Jag bråkar med andra laget. Vår MVN är igång. Ja, jag har en MVN igång. Ja, jag tror jag måste dock kajta lite, det är det som är mitt problem. Ja. Här har jag lite CC. Jag tror du ska jobba kring din well och försöka dra in den i wellen. Ja. Ja, det är, ja, precis. Det har du helt rätt i faktiskt. Jag måste jobba efter wellen. Ja. Nej. Du står där inne, du är safe där inne. Ja. Den lyckas vara på honom in i wellen. Åh, där just bra! Bra Jonas! Ja, men det är så nära jag kan komma. Det är
Det där är fan riktigt nice att det Oh, jag ville att det skulle jag ville att det skulle funka alltså. Ja, men om jag hade haft kroken där också, då hade det gått. Ja, det är ja, precis. Ja. Shit, alltså. Du är på att göra det alltså, det är omöjligt. Ja, det var riktigt kul. It took a prison for me to find liberation. They locked up a boy, but let loose a killer.